I grupp F, där träffar vi på Lasse Lagerbäcks Island bland annat. Men inte bara, det är Portugal, Ungern och Österrike. En ganska oviss grupp kan jag tycka. Ja, en ganska tunn grupp också på papper tycker jag. Ungern rankar jag nog som sämsta laget. Och även om Lagerbäck har gjort det bra med Island så tycker jag ändå att det är ett väldigt begränsat landslag. Ja, vad säger du? Det ska bli spännande med svenska ögon att se Island. Det är ju 5 spelare från Allsvenskan med i truppen och Lasse Lagerbäck som tränare. Så att det är klart att man har lite extra hjärta åt isländska hållet. Men det är som Daniel är inne på. Det är en svag trupp med en stjärna i Gylfi Sigurdsson som har gjort 6 mål i kvalet. En hygglig säsong i Swansea. Och det är han man hoppas på. Liksom. Men annars så är det inte så mycket. Lasse, det är kollektivet och defensiven som ska göra det. Liksom. Ja, men Portugal då? De har också träningsspelat lite här inför. Förlorade mot England med 1-0. Ja, såg den matchen. Det var ju en match som blev förstörd av en ful tackling här. Det var Alves som fick ett rött kort som förändrade matchbilden där. Så att det gick inte att dra några stora växlar på Portugal i den matchen i alla fall. Vi vet att vi har en Ronaldo som är full sprängd med självförtroende efter att ha avgjort Champions League-finalen. Mycket framåt kommer ju att hänga på honom. Vi har 2 riktigt tuffa mittbackar där i Pepe och Bruno Alves, där de lägger inga fingrar emellan. Så att, det är röda kortspel, ja, här på Portugal. Det är lite tufft för anfallarna där mot Portugals mittlås. Det är 2 riktigt hårdföra spelare. Även intressant är Renato Sanchez, ung kille som har sålts till Bayern München. Så att, det är ett intressant lag så tillvida att det både finns rutin och ungdomlig entusiasm i Portugal. Men ja, jag tycker ändå att de totalt sett är för svaga för att hota de här allra bästa lagen, och kvartsfinal, semifinal för Portugal, men knappast längre. Vi har också ett Ungern som playoffade sig till det här mästerskapet via Norge faktiskt. De slog ut norrmännen. Det var ju många som trodde att Norge skulle faktiskt ta sig vidare, för Ungern är inte så bra. Nej, Norge var ju favoriter där och jag såg mötena. Det var 2 riktigt svaga matcher. Norge var nog snäppet bättre men tog inte vara på sina chanser, och nej, jag tror inte att Ungern har mycket att hämta här. Slutligen då, Österrike känner vi ju väl eftersom vi hade dem tillsammans med Sverige då i gruppspelet. Jag tycker Österrike imponerade jättemycket med en bas av Bundesliga-spelare, med en stjärnspelare som David Alaba, märk väl, han spelar offensiv mittfältare i landslaget och han gör det bra, han kan spela på alla positioner. Börjar som vänsterback men har även fått vikariera som mittback i Bayern München och som du säger, mittfältare i landslaget, så att han är väldigt, väldigt allsidig. Och sen en spelare som jag vet du gillar som verkligen har blommat ut den här säsongen ute på en vänsterkant i Arnautovic. Stämmer, han har gjort flera riktigt bra matcher i Stoke och de dagarna han är på rätt humör, ja, då är han faktiskt svårstoppad. Han har ju haft en karriär där han har haft lite trassel utanför fotbollsplanen, men han verkar ha mognat, ser också fysiskt starkare ut, så att se upp för Arnautovic, han är bättre än många tror. Vad säger du om Österrike? Jag håller dem som en liten outsider. Man har hamnat i en hyfsat enkel grupp som man kan ta sig vidare från, hitta självförtroende. Man kommer in i det här obesegrade. Enda poängförlusten var faktiskt mot Sverige i premiären på Ernst Happel i Wien. Bra Österrike. Ja, jag håller med dig och jag sneglar lite här och kollar på oddset att Österrike att vinna den här gruppen faktiskt. För att det var klassskillnad mot Sverige på Friends Arena och de spelar ett offensivt och en rolig fotboll att titta på med många spelare som kommer till landslaget och spelar med mycket hjärta och stort självförtroende. Så att det är ett bra lag och som du säger kan de säkert bli en joker i en åttondel och kanske till och med en kvart. Österrike att vinna gruppen, Daniel, 3-10, det lockar väl? Ja, det kan vara så att det är ska vara lite jämnare mellan Portugal och Österrike än vad oddsen visar. Så att 3-10 kittlar lite där.